Varmt välkomna till Nyhemshallen för sista gången i grundserien, dock inte för säsongen med tanke på att hemmalaget kommer att spela slutspel den här eftermiddagen. Målvaktsposten. Malmgren hittar direkt efter 0-4 målet. Malmgren håller för just Sedin. Lindberg, och så är det vackert spelat och framför mål Morelius till 2-0. Sallen, här har man förhoppningar om en tredje eftermiddag. Det kommer direkt och en replik ifrån Helsingborg, nödvändig sådan. Möller, ja, tappar balansen men hinner fem bollen till Stedin. I mitten Morelius som är tvåmålsskytt. Ja, fint instick där. Morelius sticker upp i luckan och hittar dessutom luckan bakom Nilsson. Och som inte har kommit till några direkta lägen så här långt i matchen. Här kommer det och då smäller det direkt för Pelle Tarenius. Efter 9 minuter presenterar han sig med första målet och går upp i skytteliga ledning. Den här första perioden i skottäckningen. Däremot täcker han inte undan när det avslutade. Pelle Tarenius är tvåmålsskytt. Bättra på den statistiken. Och den kommer också. Och då har vi ytterligare mål. Det är powerplay. 1-27. Fullkatt. Tobara. Malmgren. Och så Palmqvist med femte poängen. Ikväll första målet från Palmqvist. Efter de fyra framspelningarna får han själv sätta 7-1 efter 51 sekunder. In på den andra perioden. Här börjar Almgren. Andersson i mål. Och hans nionde poäng i powerplay. Och reducerat. Så spelet från hemmalaget gör det. Hedin vill inte slå på takten. Och gör han heller inte. Då har vi ytterligare mål här. Och den tar väl. Han tar det. Hela den. Omöjligt för Pelle Tarenius att få stopp där och stopp på målproduktionen. Offensiv får man samtidigt som man gör mål åt andra hållet. 8-3, ny reducering. Lindar där i Helsingborgs båset mot knät där, tog illa. Olyckligt såklart där. Och än mer olyckligt för hemmalaget när Helsingborg, när det ytterligare en... Ingesson. När då når fram till Tarenius. Spelvändning istället. Och 8-5 efter 19-05. Ytterligare en reducering. Ussitalo då med passen då fram då för Malmgren som får mycket yta att gå på. Dröjer med avslut och rinner Bergström dit och täcka. Tarenius spelar för Malmgren. Över centralt och in i mitten för Tarenius i mål. Och då är han fyra målskytt. Och tar ett stort kliv. Rasmusson, Svensson, skottfint att ta sig förbi. Samme Myhr får två möjligheter och då sitter den på returen. Fin aktion där ifrån Simon Svensson. 15:e fullträffen. Det finns en del skötna lägen för båda lagen. Och det dyker han upp och det är hattrick för Karlström. Hans första. 662 personer som har kommit hit och får se Persson göra 9-8 med 15:25. Ja, en rejäl uppryckning att man efter en stark första period 6-1, sen ju också 7-1 i den inledningen på den andra perioden, men det blir match av det hela. Och säger